Jag tänkte prata om något som verkar vara ett av mänsklighetens värsta gissel genom historien, nämligen mäns våld mot kvinnor. Och jag börjar med Ebba Witt-Brattström, professor i nordiska språk. Ebba var ju inte Ebba om hon inte gav sig in i den debatt som följde på MeToo-rörelsen. Först i tidningsintervjuer och artiklar där hon skarpt kritiserade Svenska Akademien och ledamoten Horace Engdahl, tillika ex-maken. Sen kom hon med den här punktromanen Århundradets kärlekskrig. Titeln är en fin blinkning tycker jag till Märta Tikkanens Århundradets kärlekssaga. Men den här boken skildrar då ett äktenskap i kris och parternas verbala duell med varandra som är mycket skicklig och elak och dräpande och hård naturligtvis. Och den blottlägger väldigt fint tycker jag egentligen det här hur olika perspektiv gör att man aldrig möts och där orden reser en mur istället för att utgöra en brygga. Nu senast kom hon med historiens MeToo-vrål från 2019 i boken. Och här går hon igenom kvinnolitteraturen. Och jag måste säga det är häpnadsväckande så mycket övergrepp och våld som skildras i den. Utan att man egentligen reagerar på det sätt man borde. Eller i varje fall att man ger det den uppmärksamhet som det förtjänar. Så tack för det Ebba. Den här reportageboken heter I händelse av min död och är skriven av reportrarna Kristina Edblom och Kerstin Weigel. Och i den har de gått igenom varenda dödsfall under en 10-årsperiod i Sverige där en kvinna har dödats av en man, som regel ex-partnern eller partnern för den delen. Och de återgivna berättelserna är ganska ojämna beroende på tillgång till information. Men det är som regel ganska triviala liv de lever som de flesta av oss. Och det gör egentligen läsningen så mycket värre för själva mordet är sen ofta bestialiskt och sadistiskt och helt obevekligt. Och samtidigt så råder en slags vardagstillvaro i de här kvinnornas liv. De går till jobbet och tar hand om barnen. Och det är hjärtskärande. För de har sökt hjälp men inte kunnat få den hjälp de behöver. Och till slut befinner de sig i en återvändsgränd där de inte har en enda säkerhetslina att ta till. Och de vet att de ska dö. Så det är en väldigt angelägen kartläggning av de här morden. Och av de här hjälplösa männen som inte tål att inte vara solen i deras liv. Sen får vi inte glömma de minderåriga barnen. Det är 246 barn som berörs i den här boken. Varav 92 stycken är där när mordet begås. Den här boken heter Söndagsvägen och är skriven av Peter Englund, historikern och Svenska Akademiledamoten, ni vet. Och i den här tar han sig an ett mystiskt mordfall som fick kolossal uppmärksamhet när det begav sig i Sverige 1965. Det handlar om en blott 18-årig kvinna, nyss hemkommen från en solsemester i Spanien där hon var tillsammans med sin pojkvän. När de skiljs åt på kvällen åker hon hem till idyllen Hökarängen och går och lägger sig i det tomma lilla radhuset. Föräldrarna är på semester. Hon går och lägger sig för att aldrig mera vakna. När pojkvännen inte får tag på henne nästa dag och hon inte svarar telefon larmar han polisen. De tar sig in genom en halvöppen altandörr och finner den unga kvinnan till synes sovandes, men hon är stendöd. Därför tror de att hon har begått självmord. Man hittar ju inga tecken på inbrott eller skador på hennes kropp. Men det genomförs en obduktion och det visar sig att så inte är fallet. Men på grund av de tidiga polisernas klantighet har man förlorat viktig tid och det krävs en enorm ihärdighet för att komma vidare. Och samtidigt som Peter Englund då skildrar den här upplösningen av fallet så plockar han in andra händelser i Sverige i samhället under tiden. Det här var ju under rekordåren då alla kurvor pekade uppåt. Peter Englund har inspirerats till boken av Truman Capotes klassiker Med kallt blod som ju också bygger på verkliga mordfall. Och
vem vet, kanske är detta också en blivande klassiker som jag håller i min hand.